Tjena. Idag ska vi, eller vi är på väg till några klipper och sandstränder och utforska lite grann. Och få se Algarves fina kust. Det tror jag blir bra. Så ni får bara häng med. Det är svamt. Vi går ner till stranden kanske. Yes. Här ska vi se. Se vad. Det var dritkult alltså. What? Shit, det här då. Jävla tufft. Ska vi gå ner till vattnet och kolla? Nej. Icke. Vilken jävla våg som träffade. Ja, jag fick det på. Det jag vågar inte bada. Nej. Jag gör inte det. Då åker väl jag ut till piratskeppet och då kanske jag får gå på plankan och det har jag inte lust med. Ja. Okej, som ni ser så är jag på mission igen. Jag ska se om det går att gå runt här med barnvagnar. Ja. Så häng med. Ja, nu kommer en jävla stor våg, vet du. I helvete. Ja. Det är ju en sån 50-50 chans att du blir löst. Men det får man ju ta. Skorna är ju sandiga och jävligt lösa. Det är bara att gå tillbaka. Det kanske är svårt att se han, men Martin är där ute bland de stora vågorna. Jag hade aldrig vågat bada där, så jag leker med pojkarna så länge. Och jag har hittat en grotta. Jag vet inte hur mycket ni ser, den lyser upp med iPhonen, men man kan gå här. Det är ganska coolt alltså. Kolla här, vet du. Checka detta alltså. Det är kul alltså. Algarve levererar. Här kommer man ju inte ut liksom. Och kom ut på en fantastisk liten strand alltså. Kolla här. Nu ska jag bara komma tillbaka och öppningen på grottan är in där. Jag ska bara vänta på den vågen, ska vi löpa. Okej.
Let's go. Pisseblöta skor. Sand i hela skorna. Jag var på väg upp till toppen igen för att handla mat. Men som tur är så öppnar restaurangen här uppe. Så nu är vi på väg upp. Ska få någonting att äta. Filip, är du sulten? Ja. Otroligt fint här i vattnet alltså. Kommer du? Som vanligt så är det Susanna som släcker. Varsågoda. Oj, vad ska ni få, Filip? Då har vi fått mat. Vad spiser vi, Filip? Brödskiva, skinka och ost. Vad spiser du, Oskar? Du också brödskiva, skinka och ost. Och jag då? Också brödskiva, skinka och ost. Och pappa spiser 2 stycken kreps. Inte kreps. Krepp. Med banan och choklad. Ja, choklad. Och detta är våran utsikt. Som ni såg förut så blev mina skor genomvåta och sandiga. Det betyder att jag går i strumporna nu. Det var ju en trappa där då, men allt är ju så här. Oskar leder vägen. Ja, och pappa och Filip kommer. Det är fri passagerare här. Så nu är det extra skönt och varmt. Då är det sista infart. Ja, det är ju lätt barfota, men... Oxas. Se om detta är... Okej, vi har haft en kanonfin dag. Och nu lämnar jag över ordet till min son. Filip, varsågod. Ha det. Vi glömde si like. Si like. Like. Och. Och. Subscribe. Subscribe. Okej, nu säger du ha det igen. Ha det.